Jag heter Elias, bor i Västerås tillsammans med min fru och två barn. Och vi installerade solceller i somras. Det här med solceller var ju egentligen vår första tanke när vi flyttade hit till huset. Både jag och min fru är ganska så här miljömedvetna. Vi har ju ingen så här bensingräsklippare, utan vi kör elgräsklippare. Vi åker elbil. Vi cyklar mycket, eller håller igång med den biten. Vi försöker att inte liksom konsumera fossila bränslen. Det som var liksom mest omständigt, det var ju att, alltså, hur går man tillväga? Vi kan ju egentligen ingenting sånt här. Jag vände mig till ett lokalt företag. De kom hit och gjorde lite beräkningar på taket, och sen så fick jag en offert från dem som var kanske lite högre än vad jag hade förväntat mig. Sen började jag kolla upp lite grann på egen hand. När man väljer att man ska installera solceller, så är det möjligt att faktiskt söka bidrag eller stöd. Och man kunde få upp till 30% av både installation och materialkostnaden. Jag hittade en bra leverantör av själva solcellerna. Och sen så fick jag kontakt med en elektriker som har gjort installationer tidigare. I samma veva så ringde jag också upp kommunen. Och de kom faktiskt hit och tittade på hur det såg ut för mig och vilka förutsättningar och vad jag bör tänka på i en upphandling. Ja, jag har ju fått frågan här, hur många paneler ska man installera, eller hur stor är anläggningen? Jag uppskattar väl ungefär, men sen så bestämde jag mig för 40 stycken enheter eftersom att jag är 40 år. Så då blev det en bra siffra, tänkte jag. Jag tror generellt sett så ser man det som att det är ganska omständigt att göra installationen. I vårt fall så var det superenkelt. Jag fick ett sms på måndagen att nu drar vi igång. Och på tisdagen klockan 4 så var de klara. Ja, det var en mäktig känsla. Vi kom hem en kvart innan de drog igång det. Så jag kunde vara med och jag såg klick. Och så såg jag att det började generera solel. Ja, det var häftigt. Det var liksom förväntningarna från att vi sa ja, vi ska köra, till att det installerades, till att se vad blev effekten. Det är ju vansinnigt vad bra det är. Och när vi kom hem ifrån semestern så tänkte jag, men fan, de har ju glömt att installera någonting. Det finns ingenting här. Det är ju liksom en tjock sladd som är inmatad. Sen vad det gör där bakom, det struntar jag i egentligen. Det är min äldsta son som springer till den här maskinen som lyser hur mycket det genererar, och han trycker på den och så ser han att pappa, det är 6000 av någon enhet. Och jag har sagt att ju högre siffran är, desto mer solel genererar vi. Sen vi installerade solceller så har nog hela familjen ändå fått upp ögonen för vad förbrukar vi och vad förbrukar vi inte. Nu genererar vi så pass mycket som att vi har så många paneler, så att det även mitt på dagen så liksom säljer vi ju. Även fast vi har på ugnen och spisen, och det kan vara tv och det kan vara ladda bil och allt sånt där. Så även fast vi har det så producerar vi mer än vad vi förbrukar. Man får ju någon sån här app med så man kan kolla hur mycket den genererar. Och det jag gjorde, det var att tog en skärmdump på det där och la ut i några sociala medier. Ja, men det är positivt liksom. Det finns ju ingen som ifrågasätter det egentligen. Är det möjligt, eller har vi möjlighet att kunna investera i solceller? Så gör vi det.